träffar dig idag. En skratt. Ibland, kära sant, tror jag att du är hon. Någon måste stoppa honom. Berätta en saga till. Nu medan det är gratis. Nej, jag vill inte. Tack samma unge. Jag vet. Jag ska stoppa honom. Du har en kvinna. Vet inte vad styrka är. Ingen kan stoppa honom. Jag är Abul Hassan. Måltid. Alla mördare brinner i helvetet. Jag vill kyssa dig. Jag får inte. Jag vet ju att du älskar mig. Men du får inte visa det. Ni kommer här med era ögon och fransar och läppar och smekande röster och förflyttar ut hos mig. Ni ska dö! Jag förstår varför du berättar alla de här historierna. Snälla, hörni, måste vi verkligen bråka nu? Spelas på Boulevardteatern.